Många säger att du är den största konkurrenten. Hur känns det? Ja, det är klart att har man varit med en säsong så är det klart att då har man en viss nytta av det. Men man ska verkligen inte överdriva det, för det är ju tyvärr så att det är nya frågor i år, har jag förstått. Men var det självklart för dig att vara med det här året också? Inte alldeles självklart, men när vi bestämde oss, då var det Anna Ekström och jag, då bestämde vi ändå att vi skulle ställa upp igen. Och sen inträffade ju då det att hon fick frågan om Stefan Löfven att bli minister, som förstörde det också, så att säga. Det var ju väldigt beklagligt ur den här synvinkeln. Det är bra för Sverige, tror jag, att Anna Ekström är minister, men dåligt ur lagsynpunkt. Och då fick vi ju tänka på nytt då, hur vi formerar ett nytt lag. Och jag har fått en väldigt, väldigt bra partner i Olivia Wigzell, som är en klok, kunnig och väldigt en bra person i ett vinnande sätt. Så att jag är inte orolig i det avseendet, mer faktiskt för mig själv. Okej, lite skak i början där alltså. Men du sa att det var inte helt självklart den här gången. Varför då? Nej, men dels så är det klart att det gick bättre, ska man säga, förra året än vad jag hade vågat tro. Vi kom tvåa. Jesper Röndahl och Elisabeth Höglund var betydligt bättre än vad vi var. De vann välförtjänt. Vi kom tvåa. Det var bättre än vad jag vågade tro. Och det är klart att man kan tacka nej till en andra säsong och så säga vi har varit med en gång och vi var näst bäst. Och sen är det klart också när Anna inte fick vara med, så är det klart att då tänkte jag igen, ska jag verkligen ställa upp nu då, eller ska jag ta det här som en intäkt för att lämna beskedet att jag inte ställer upp. Men sen började jag tänka snarare på vem borde jag tävla med, och sen så hör jag mig själv svara ja i alla fall.